Altså, du har nära till skolor, vägar, kyrkor och mataffärer. Många vänner, många personer, broar och ja, det är jobb också. Så, cut. Med att jobba här. För det första, det är nära till jobbet. Det andra finns det många jobb. Slutningen är det bra jobb som man får bra pengar av. Därför tycker jag att det är bra att jobba här. Åh, jag kommer för sent till jobbet. Hur ska jag ta mig till jobbet? Du kan låna min trampbil. Hur kör man den? Du ska trampa på den. Men jag orkar inte trampa. Om du trampar på den, du får energi på motorn. Men jag orkar inte trampa upp el i motorn. Det finns solceller på den för att ha energi i motorn. Åh, vilken genialisk idé! Tack! Skynda dig in, du kommer sent på jobben. Ja, tack så mycket! Hej då! Hej då!